Kul att du kikar förbi. Jag tänkte jag skulle visa hur jag gör när jag gör en taksparre. Det som ibland kallas för en takfotstass. Regeln som jag använder är 95 gånger 45. Och det här är markeringen för urtaget där den ska ligga på bärlinan eller takregeln. Radien för de här två, det är 35 mm. Så det tänkte jag skulle börja med att borra. Thank you.
Kul att du hängde med så här långt. Jag hoppas du gillar mina byggprojekt. Ge dem gärna en tumme upp. Och du, ta hand om dig.